Okej, okay, vi ska försöka om det kommer att funka. Vi ska pricka in punkterna a, lika med negativ 2 och negativ 3. Vi prickar in där, negativ 2 och negativ 3, där är punkten. Så. Eh, b negativ 2, 1, negativ 2, 1, där är punkten. Och sen c, 0, negativ 1, alltså 0, negativ 1. Där punkten det är D2 och 1. 2 och 1. Och sen det skulle vara 2 och negativ 3. 2 och negativ 3. Så vi skulle sammanvinda dem. Sammanvinda A till E. Så A först. Var är den nu då? Negativ 2, negativ 3. Negativ 2, negativ 3 till B. Negativ 2, 1. Den. Så. So, Sen, från B till C. Där. C till D. 2, 1. Och där. Vad ser du? Jag ser M. Matematik ska det vara, som ni skulle se, matematik där.